spela om här. Det där är Sabovic som är oerhört stark i kroppen. Hittar fram till Tokmak. Tokmak med lite yta. Det är på någonting. Tokmak! Men... sen gör Koski väldigt bra när vi är tillbaka bollen. Och anpass möjlighet här. Fint kombinerat. Och sen ett avslut. Strax över från Denisil. Kvar utanför Djurgårdens. Och det där är inte snyggt från Iličić mot Sabovic. Och då har vi ett gult kort för lagkaptenen. Jag ser här exakt vad det var som hände. Ja, han får en hand där och sen är det ju en väldigt tydlig spark mot Sabovic. Och det är nästan att han ska vara glad för att det där är ett gult kort. Och inte Tjeck lägger en, få bollen här och sen lägger in den i boxen. Och det kan bli väldigt, väldigt farligt, men... Rinn tappar och bollen därefter, men sätter press nog för att Tokmak ska plocka upp den. Tokmak lägger in den här mot Hymme. Hymme snett inåt bakåt till Tokmak! Vilket anfall! Tokmak under en! Djurgården tar ledningen med 1-0! Där utmana. Sen har Tokmak läst det här och så hittar vi kombinationsspelet. Relationen med Hymme. Sen är Hymme väldigt tydlig i den passningen. Och så avslut på ett tillslag. Den här passningen är bra, den här passningen är ännu bättre. Avslutet iskallt. Ja, det är verkligen en briljant passning. Perfekt slagen från Dennis Hymmet. Snett i bollen, nu har de läget här. Väldigt viktiga minuter av det här dubbelmötet som pågår just nu när Hymmet går fram. Ja, bra. Och det där är väldigt bra av Viking. Och frågan är vilken färg det blir på det här kortet. Ja, det är ett rött kort. Det är ett rött kort. Det är en utvisning, en målsmansutvisning för Karic. Sven Karic är utvisad i slutminuterna och när man ser i första anblick den situationen... ...är inte med. Bra gjort av Hymmet. Bra jobb Viken och gå maxsvart här. Fin passning. Den är bra första touch. Får vi... Jag undrar hur mycket... Det är klart att det är kontakt, men den är inte mycket. Han förstärker Viken. Och där är det slut! Djurgården vinner rondet mot Maribor i Europa Conference League playoffet med 1-0 tack vare ett mål av Tokmak Nguyen. Ja, en klart bättre andra halvlek av Djurgården och ändå ett bra resultat.